Han trycker på pausknappen, Vänsterpartiets Jonas Sjöstedt. Tills vidare drar partiet tillbaka sitt hot om att försöka avsätta regeringen. Och anledningen är att parterna på arbetsmarknaden nu säger att de kommer att börja förhandla igen. Elisabeth, på en skala 1-5, hur glad tror du Stefan Löfven var när han fick det beskedet igår? Ja, 5 skulle jag säga. Alltså det här är ju vad han har velat hela tiden. Och om parterna kommer överens, då slipper Stefan Löfven både LAS-utredningen och en hotande regeringskris. Men den här 5:an kan lätt bli en 1 om förhandlingarna kraschar igen. Mm. Så nu ska parterna börja tala igen med varandra. Vad innebär egentligen det här? Att de tror att de ska komma överens. Alltså man ska komma ihåg att de stupade på målsnöret förra gången. Och sedan dess så har de haft underhandskontakter som gör att de ser förutsättningar att lyckas. Ett problem är att LO är väldigt splittrade. Alltså 6 av 14 förbund röstade nej till att återuppta förhandlingarna igen. Så i slutändan skulle jag säga att det handlar om Kommunal. Om Kommunal är med på tåget, alltså LOs största förbund, är med på tåget hela vägen, då är det mycket som talar för att vi får ett nytt Saltsjöbadsavtal. Och om inte, vad händer om de inte kommer överens? Ja, då blir det januaripartierna återigen som får ta hand om frågan. Och vips så kan vi stå inför en regeringskris. Alltså som du var inne på så har ju Vänsterpartiet bara pausat sitt misstroendehot. Men de kräver ju fortsatt att Stefan Löfven ska dumpa LAS-utredningen, och det kan han ju inte göra med mindre än att han förlorar sitt januarisamarbete. Så då, där, jag menar, det är en klassisk rävsax helt enkelt för Stefan Löfven. Knivigt läge för statsministern. Yep. Men du, något jag undrar är, varför skulle arbetsgivarna vilja komma överens? Vill inte de ha det här lagförslaget istället? Ja, somliga vill ju det, men fördelen med ett nytt avtal överväger ändå för majoriteten hos Svenskt Näringsliv. Alltså, ett nytt avtal skulle ge långsiktighet, förutsägbara spelregler. Lägger man det här i politikens händer, ja, då kan ju förutsättningarna ändras vid varje val. Dessutom, om LAS-utredningen blir lag, så riskerar avtalsrörelserna att bli både stökigare och dyrare för arbetsgivarna, eftersom facken då kommer kräva kompensation för den förändrade arbetsrätten. Och arbetsgivarna skulle också med LAS-utredningen enligt lag bli tvungna att stå för kompetensutvecklingen. Mm. De anställdas kompetensutveckling. Alltså Svenskt Näringsliv vill hellre ha den delen i ett nytt avtal. Mm. Återstår att se vad som händer med de här förhandlingarna. De har ju bara någon dag på sig vad jag förstår. Så är det. Du, nu till en ny opinionsmätning som kom så här när vi kommit lite drygt halvvägs in i mandatperioden. Vi ska ta och titta på siffrorna som kommit från Novus här. Vad tänker du, Elisabeth? Är det något som sticker ut? Ja, nu fick vi mandatfördelningen här och inte själva mätningen. Men om man får upp själva mätningen så fortsätter Socialdemokraterna och tappa och ligger nu nära 2 procentenheter under sitt valresultat. Miljöpartiet, vi kanske kunde få fram den, ja. Miljöpartiet går fram och ligger nu över 5 procent för första gången på över ett år. Så har vi Liberalerna som fortsätter halva på under riksdagsspärren. Mm, okej. Okay. Så Miljöpartiet, det går ganska bra för dem? Ja, absolut. Men jag menar, inga av förändringarna är statistiskt säkerställda, ska vi veta. Men de ökar med 0,9 procentenheter. Mm. Okej, okay, det var några grejer som du tyckte stack ut där. Om vi kikar på just mandatfördelningen då, det kanske är extra intressant nu när det ändå finns eller har funnits hot om extra val här. Hur ser det ut? Ja, om det här vore valresultat så skulle MKDSD få 166 och de övriga 183. Och det är ett större försprång för den här sidan än vad det var förra månaden. Och det här beror ju på att enligt den här mätningen så åker Liberalerna ur medan Miljöpartiet hänger sig kvar. Och skulle det här vara resultat så skulle det återigen vara liksom Annie Lööf och Centerpartiet som avgjorde vem som blir statsminister. Men jag vill tillägga, det här är bara en mätning. Mycket kan hända till nästa val. Men du, det ligger verkligen i Moderaternas och Kristdemokraternas intresse att Liberalerna hänger sig kvar. Ja, åtminstone om Liberalerna till sist bestämmer sig att stödja Ulf Kristersson som statsminister. Alltså det är ju det Moderaterna och Kristdemokraterna hoppas på. Det hörde vi inte senast i Agendas partiledardebatt i söndags där Ebba Busch
uppmanade Nyamko Sabuni att komma hem till borgerligheten igen. En liten invit där. Yes. Men du, när jag var liten, då kommer jag ihåg att min pappa förklarade för mig det här med stödröstande. Att vissa borgerliga väljare röstade på Kristdemokraterna för att det ska bli en borgerlig majoritet. Kommer det bli likadant nu för Liberalerna, tror du? Om Liberalerna ligger så här illa till inför nästa val behöver de alla stödröster de kan få. Och att få stödröster från Centern eller de rödgröna partierna, det ser svårare ut. Så då återstår Moderaterna. Men i sådana fall så behöver de ju Liberalerna hoppa av januarisamarbetet i god tid före nästa val och vara tydliga i regeringsfrågan. Problemet med den manövern är att det fortsatt finns många liberaler som tycker att det är helt avgörande att fortsätta stänga ute Sverigedemokraterna från inflytande. Och det gör man ju inte så länge Ulf Kristersson säger att han ska budgetsamarbeta med Sverigedemokraterna. Mm. Du, efter partiledardebatten i helgen så var det ju mycket kritik mot partiledaren Nyamko Sabuni. Det har vi hört förr ibland, men nu var det öppen kritik och vi kan ta och lyssna hur det lät. Folk är rätt besvikna efter debatten under gårdagen och tycker att vi verkligen ska kunna prestera bättre. Och någonting som man argumenterade för Nyamko med var ju att hon är en bättre kommunikatör, bättre på att nå ut och liksom tydligare med vad Liberalerna tycker. Och det tycker vi kanske inte riktigt att gårdagen var ett bra exempel på, att hon skulle vara extra bra på att kommunicera ut vår politik, utan tvärtom att hon presterade under den nivån man definitivt kan kräva av en partiledare i ett parti som är i ett sånt läge du är. Ja, av det jag såg då, alltså det är ju svårt att, det är ju korta puckar, man måste lära sig att hålla sig till ämnet och det kan man träna ner på. Ja, inte helt nöjda liberaler där. Hur allvarlig är den här interna kritiken? Jag skulle säga att det här är ett tecken på en stor oro och frustration över partiets krissiffror. Men så länge kritiken bara kommer från den sida som hellre ville ha Erik Ullenhag som partiledare så är det lättare för Sabuni att hantera. Men skulle hennes anhängare börja ifrågasätta om hon verkligen kan vända det här, ja, då hamnar situationen i ett annat läge. Och det ska inte uteslutas att det är där det landar om partiet ligger så här pyrt till nästa höst. Mm. Till sist då, kommer Sabuni kunna sitta kvar, tror du? Det mesta talar för det, i alla fall just nu. Alltså, de allra flesta fattar nog att Liberalernas problem är större än partiledaren och att de problemen inte löses med en uppslitande partiledarstrid. Dessutom så finns det liksom ingen given efterträdare som lurar i kulisserna redo att ta över. Så att det är de skäl som talar för att jag tror ändå att partikamraterna ger henne en chans att genomföra nästa val. Men osuret är bäst. Mm. Tack så mycket, Elisabeth, för den spaningen om politikvärlden. Den som lever får se.